Vi satsar på vind, det gör vi absolut. Vi har vattenkraft, den ser jag inte att vi kommer kunna bygga ut. Det som kommer behövas framöver, det är också planerbar kraft, annan planerbar kraft. Och där är kärnkraften ett väldigt bra alternativ med väldigt låg klimatpåverkan. Det är ju faktiskt så att kärnkraften i ett livscykelperspektiv har till och med en lägre klimatpåverkan än vindkraft och solkraft. Vi ser ju att vi kommer behöva mycket mer el i samhället. Vi uppskattar kanske till 50% ytterligare elbehov från industri, från transportsektorn. Och då kommer kärnkraften vara en viktig del framöver som vi ser det. För tillfället planerar vi för 60 års drift, det vill säga drift in på 2040-talet. Det finns reaktorer i världen idag som planeras för 70, både 70 och 80 års drift. Så att vi ser inte att 60 års drift är en absolut gräns. Utan vi kommer överväga möjligheten att köra dem ännu längre. Vi har ju fattat beslut om att vi kommer köra våra anläggningar minst till 2045. Vi har gjort livstidsförlängningar och stora investeringar. Och när vi tittar nu ovanpå det så ser vi absolut att vi kan köra kärnkraften längre. Och det kan vara 2045, 2065 eller till och med ny kärnkraft.